Herre, vi tackar dig för den sanningen. Att din godhet ska följa oss, du går med oss. Det som är du, Herre. Du som älskar oss. Som har utvalt oss och kallat oss. Format oss till dem vi är. Tack Gud för att din godhet ska följa oss, ska gå med oss. Tack för att det får vara en påminnelse till konfirmanderna och för oss alla. Den här söndagen. I Jesu namn. Amen. Amen. Yes. Konfirmationshögtid. Konfagudstjänst. Det är en sån där... Ja, men det är ju ett svenskt kyrkligt koncept vi frimodigt har snott i frikyrkan. För det är ju egentligen en konfirmation, en bekräftelse av sitt dop. Att man bekräftar sitt dop. Men det gänget har gjort här, det tänker ju vi är att de har bekräftat sin tro på Jesus genom att konfirmeras. I båda fallen, oavsett då vilken tradition man står i, så är det ju att man bekräftar. Man gör ett aktivt val. Man säger ja, det stämmer. Confirm. Konfirmation. Så är det ju i den kristna tron, den manar oss till att fortsätta bekräfta. Fortsätta säga ja, fortsätta säga ja till det Jesus gjorde på korset. Det var det vi gjorde i nattvarden, det är det vi gör i nattvarden. Säger vi ja till det, tar emot det, påminner oss om det. I vår församlingsgemenskap. Men trots våran bekräftelse att vi säger ja, att vi bekräftar, vi konfirmerar, så vill jag... De här stunderna jag får tala till er den här eftermiddagen fokusera på det största och det första. Och det är att Gud har bekräftat. Det är att Gud har sagt sitt ja till dig och mig. Vi är sedda. Gud bekräftar oss. Han har sagt sitt ja till oss. Det finns ju, man analyserar världen utifrån bekräftelsebehov. Så är det ju en värld där... Man armbågar sig fram för att bli sedda. Vi vill bli sedda, vi människor. Allra från allra första början. Jag och min fru, vi har en liten tjej som heter Heidi som är 9 månader ungefär. Ja, men det börjar ju tidigt det där. Man söker ansiktet. Vill ha någon som ser mig. Någon som bekräftar mig. Sen följer det där oss i livet. Och vi letar liksom efter det där. De som ser oss, de som bekräftar oss kanske allra mest de senaste liksom 10-15 åren med sociala medier och likes. Liksom, som bara triggar det här bekräftelsen. Och om vi inte då blir bekräftade så uppstår det ju problem i oss. För vi är skapade att vara älskade, att vara bekräftade. Så det kommer mycket negativt ur att inte ha blivit bekräftad som barn till exempel eller annat. Kommer man att styra sina val utifrån att få på något sätt få den här bekräftelsen? Och många av oss andra som även om vi har fått bekräftelse när vi har vuxit upp så är vi mycket medvetna om hur vi gör våra val utifrån vad som är allmänt accepterat eller hur man kan få bli bekräftad. Det styr ju en hel del varför jag köper en sån här kavaj eller... Varför jag köper de kläderna jag gör. Eller så här. Jag köper ju saker som är snyggt. Som bekräftar. Som är inne, vad man ska säga. Våra bekräftelsebehov, vi vill ju vara en del av det. Det styrs av, våra liv styrs av detta. Det ingår i dem vi är. Vi är skapade med ett sånt behov. Och det är inget konstigt. Men det kan bli snett och det kan bli tokigt. Jag tänker lyfta en spännande berättelse från Nya Testamentet här. Om när Jesus kallar sina lärjungar, för han bekräftar dem när han kallar dem rätt så rejält med dunder och brak på sätt som de aldrig har varit med om innan. Vi ska lyfta 2 doldisar som finns med i Johannes evangeliet som heter Filippos och Natanael. Så vi ska till första kapitlet i Johannes evangeliet, vers 43 och framåt. Dagen därpå tänkte Jesus gå till Galileen. Då träffade han Filippos och sa till honom, följ mig. Filippos var från Betsaida, Andreas och Petrus hemstad.
Filippos fann Natanael och sa till honom: vi har funnit honom som Moses lag och profeterna talar om, Jesus, son till Josef från Nasaret. Nasaret, sa Natanael, kan något gott komma därifrån? Kom och se själv, svarade Filippos. Och när Jesus såg Natanael närma sig sa han: här kommer en sann israelit. Det finns inget svek i honom. Hur kan du känna mig? Undrade Natanael. Jesus svarade: jag såg dig under fikonträdet innan Filippos kallade på dig. Då sa Natanael: rabbi, du är Guds son, Israels kung. Men Jesus sa till honom: tror du detta för att jag såg dig under fikonträdet? Du kommer få se större ting än så. Han sa vidare: ja, sannerligen säger jag er, ni ska få se himlen öppen, Guds änglar stiga upp och stiga ner över människosonen. Jesus har börjat rekrytera sina lärjungar. Han har en plan här och att han ska ha med sig ett gäng som han ska få investera tid i. De ska få se hur han gör, de ska få lyssna på hans undervisning, de ska få ta efter hur han går tillväga och gör olika saker. Och då kommer han då till den här första killen som heter Filippos. Som är han är inte svår, så kan vi säga. Följ mig. Och han är på, liksom. Han hänger med. Och sen är han är väldigt skön, Filippos, tycker jag. För att jag vet inte om ni är såna. Om ni är med om något roligt eller något positivt i ditt liv. Att du skriver direkt till någon eller sådär. Man tänker på någon annan, så vill man höra av sig till den och sådär på en gång. Filippos, han tänker inte när han träffar Jesus, som är, det är världens grej då, för han fattar ju på en gång vem Jesus är. Han är ju den som judarna har väntat på superlänge. Det är ju världens grej. Men han tänker inte hålla det för sig själv eller bara suga tag i Jesus och gå jättenära honom, utan han tänker direkt på någon annan. Han tänker på sin kompis Natanael och tänker: Natanael, han behöver ju få höra om den här Jesus. Så då söker han upp honom. Och jag ser det här framför mig lite som Natanael. Han ligger där och chillar under fikonträdet. Det är lördag. Och han har det rätt så gött där. Och så kommer Filippos då och bara: jag har träffat honom. Du måste komma med och se det, honom vi har väntat på. Men Filippos är ju rätt så mycket mer krass och svår än vad Filippos är. Filippos säger ju ja på en gång. Men Natanael, han bara: sa du att han var från Nasaret? Nej, det tror jag verkligen inte. Inget kan knappast komma något gott från en sån ställe. Det är kört. Och sen säger ju Filippos säger ju en väldigt fräsch fras där, som jag tänker att vi skulle kunna ta med oss när vi träffar människor som vi känner. Du skulle ju få höra om Jesus. Du skulle ju behöva få höra om Jesus, vem han är. Kom och se. Ibland så tror jag att vi kan fastna lite i att vi behöver liksom övertyga med massa logiska argument och så här. Men kom med och se istället. Kom med och se. Och det nappar Natanael på. Så då går de mot Jesus. Och då tänker man ju sig så här. När man kommer till någon. Man tar med sig en kompis. Och sen kommer man söker upp någon som man vill prata med. Tänker man ju kanske framförallt då. Att det skulle ju vara Filippo som kliver fram där. Och bara: hej Jesus. Det här är min kompis Natanael. Så skulle man det eventuellt kunna vara. Eller Natanael håller fram handen och bara: hej, jag har hört så mycket om dig. Skulle vilja veta lite mer vem du är. Men Jesus är ju den som tar initiativet i den här storyn. Så han börjar ju säga: här kommer en sann israelit. Det finns inget svek i honom. Och jag vet inte hur du har det, om du har varit med om någon gång att ditt rykte har gått före dig. Alltså att när du träffar nya personer så vet de saker om dig redan. Fast ni inte har träffats innan. Ditt rykte har gått före dig. Det är någon som har hört någonting. Det första Jesus gör här, det är ju att han beskriver Natanaels egenskaper. Vem han är. Och att det stämmer, det får vi veta på responsen här från Natanael som säger: hur kan du känna mig? Och då fortsätter Jesus. Nu börjar det bli lite läskigt så här. Jag bara: har Jesus ståkat honom? Hur vet han det här? Jesus fortsätter då. Jag såg dig. Otroligt specifikt här. Jag såg dig innan Filippos pratade med dig när du var under fikonträdet. Och vid det här laget, då har ju Natanael totalt tappat takan och brister ut.
du är Guds son, Israels kung. Det är liksom den här skeptiken, den här krassa killen som behövde bli övertygad. När han får de här bekräftelserna utav Jesus, saker som inte Jesus kunde veta, som han bara talar rakt in i hans liv, då släpper han. Bara, wow, du är verkligen den Israels kung, den de har väntat på. Skeptiken blir övertygad. Du är på riktigt och jag tror den du säger att du är. Och sen kommer en mycket spännande fortsättning. För då säger Jesus, du tänker att det här var fräckt. Att jag såg dig innan när du var under trädet. Det här är bara början, min vän. Du ska få se på grejer. Du ska få se övernaturliga saker ske. Och sen gör han en liknelse då till Jakob i Gamla testamentet som i en dröm ser hur en stege rest och det går upp och ner änglar. Du ska få se den bilden, fast inte som en vision, utan på riktigt. För att det kommer komma det övernaturliga. Guds änglar kommer komma till mig och bistå mig. Människosonen kallar han sig själv för då. Och alla kommer se det. Så utifrån den här berättelsen så skulle jag vilja ta ett språng då in och skicka med er några punkter i den resan som en tro innebär och som den alltid börjar med. Men bekräftelse från Gud. För jag är helt övertygad att Gud som såg Filippos och Natanael, han ser dig och mig. Och jag skulle vilja lyfta två perspektiv här in i den här eftermiddagen. Och det första är, Gud ser dig den du är. Så Natanael, den här skeptiken som blev överbevisad genom att han blev bekräftad av Jesus. Han blev sedd av Jesus. Jesus visste vem han var. Jesus visade för honom genom det han sa att han ser precis vem du är. Natanael är sedd av himlen. Gud vet precis vem han är. Och Gud ser dig den du är. Och jag vet inte om du har haft en sån personlig erfarenhet av det här, av att du får ett budskap eller du får någon som egentligen inte kan veta men som talar in i ditt liv. Och du inser, det finns en Gud som ser mig. Det här kan inte den här personen veta. Det finns inga tillfälligheter i detta. I Pingstkyrkan i Halmstad så har jag en jättegod kollega som heter Kristoffer Almroth. Och en gång så var han på en samling där det var en man som var profet. En profet, det är en person som har en särskild gåva utav Gud att höra och förmedla budskap ifrån Gud. Så han hade kallat till någon typ av kvällssamling där och det var en förbönssituation. Och Kristoffer kommer fram där och ska få förbön. Han har aldrig träffat den här mannen innan. Sätter sig bredvid eller närmar sig honom där. Och då håller den här mannen fram sin hand och säger, Herren vet att du heter Kristoffer. Herren vet att du heter Kristoffer. Hur kan han veta det? Det är lite om det var lite skeptiskt innan så var det inte det längre, så kan vi säga. Gud är så pricksäker. Gud vet så mycket om vem du är. Han klumpar inte ihop oss i ett gäng. Kan vi bli ibland ihopklumpade i olika kategorier så där. Men det är du inte för Gud. Gud ser dig. Gud känner dig personligen. Han vill bekräfta dig den du är. Den som han har format dig till. Och David i Gamla testamentet, han kopplar det till att ja, men det är, du är min Gud, det är en personlig relation. Om vi bläddrar några sidor här i Johannes evangeliet och kommer till kapitel 10 så finns det en spännande liknelse där Jesus liknar sig som den gode herden och att vi är fåren då. Och jag ska läsa ifrån 10 vers 2-3. Herden går in genom grinden och grindvakten öppnar grinden för honom och fåren lyssnar till hans röst. Och han kallar på sina får med deras namn och leder dem ut. Herden kallar på fåren med deras namn. Han ropar på dig med ditt tilltalsnamn. Han är så personlig, så nära dig. Han känner dig utan och innan. Och jag önskar så att vi skulle många som skulle få uppleva det den här söndagen.
Även att vi har haft mycket fokus på konfirmanderna och att du skulle få bekräftad av himlen den här kvällen eller den här eftermiddagen. Du skulle få förstå att det finns en Gud som kan mitt namn. Han känner mig utan och innan. Han vet vad jag har för egenskaper som han visste med Natanael. Han vet vem man är. Det har varit en viktig del i mitt kristna liv att få bli uppmuntrad av att Gud vet. Gud känner mig och Gud ser mig. Gud är en personlig Gud. Han söker dig. Han vill vara personlig med dig och visa att han vet precis vem du är. Gud ser dig den du är. Det var min första punkt jag ville skicka med till er. Den andra punkten ifrån den här berättelsen, det är att Gud ser dig där du är. I detta fall så, i Natanaels story så såg han ju att han hade varit vid trädet. Det är liksom en liten glimt bara utav det där. Men det händer i andra tillfällen också. Och jag tänkte ta fram ett ställe där Jesus kommer till en brunn utanför Samarien, som är en stad som egentligen judarna inte skulle hänga vid. Men Jesus går dit, han skickar in sina lärjungar i staden, sen får han ett möte med en kvinna där. Och då börjar de en konversation. Ytterst sett så handlar den här konversationen om bekräftelse just. Och Jesus och kvinnan pratar om vatten. Och jag läser några verser här från 4 och 10 och framåt. Jesus svarade, om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig om något att dricka, så skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten. Men herre, du har ju varken rep eller kruka, sa hon, och brunnen är djup. Varifrån ska du få levande vatten? Du är väl inte större än vår förfader Jakob som gav oss den här brunnen och som han själv och hans söner och boskap drack av. Jesus svarade, den som dricker av det här vattnet, den blir törstig snart igen. Men den som dricker av det vatten jag ger blir aldrig i evighet törstig igen. För mitt vatten blir en källa inom honom som porlar fram och ger evigt liv. Herre, sa kvinnan, ge mig av det vattnet så att jag aldrig mer blir törstig och slipper gå ut hit och hämta vatten. Men Jesus sa, gå och hämta din man. Jag har ingen man, svarade kvinnan. Du har rätt när du säger att du inte har någon man, sa Jesus. Du har haft 5 män och den du har nu är inte din man. Där höll du dig till sanningen. Herre, sa kvinnan, jag ser att du är en profet. Bekräftelse och vatten är liknelsen. Kopplas till varandra. Och den här kvinnan, det hände några andra gånger i Johannes evangeliet att om Jesus pratar med verkar ovanligt puckade. Hon fattar inget. Ge mig av det vattnet så jag slipper bli törstig och slipper gå ut här och hämta vatten igen. Det är inte riktigt så. Det handlar inte bara om det. Det handlar om din djupaste bekräftelse, där du längtar efter. Och sen så ställer ju Jesus en till synes ganska random fråga, eller en slumpvis fråga så här. Han bara slänger in den. Och var har du din man? Gå och hämta din man, säger han. Och han vet någonting då kopplat till bekräftelse i hennes liv. Sexuella relationer är det ju för hennes del som har varit hennes bekräftelse, det som hon har gått till. 5 män har du haft och den du har nu, det är inte din egen. Jesus vet var hon har varit. Jesus vet var hon är nu. Gud ser dig där du är. Och han vet var du har varit. Jag hade en period i mitt liv när jag jobbade som ungdomsledare i min hemförsamling. En liten ort söder om Falköping som heter Kinnarp. Och där jobbade jag i 3 år som ungdomsledare. Mitt sista år så var det väldigt kämpigt. För när man är i den här åldern, 22-23, många som har flyttat hemifrån, många som studerar på andra orter. Och kände mig väldigt ensam. Det var väldigt jobbigt. Och så när man är utsatt och man tycker att livet är lite jobbigt, då kommer ofta lögner och smyger sig in i livet. Sådär. Och den lögnen som jag började tro på, det är att du är ganska konstig. Har du tänkt på det? Du är rätt så annorlunda. Och det är därför du inte har så många vänner. De som umgås med dig, de gör det för att de är snälla. För du är så himla märklig människa som ingen egentligen vill umgås med. Och jag började tro på det där på något sätt i min svaga stund då. Jag tror att hade jag varit lite mer nyanserad, hade haft lite mer
trygghet runt mig, så tror jag inte jag hade tagit emot det. Men där och då så var jag utsatt och känslig och kände att det var så. Och då var jag på en inspirationsdag på ett ställe utanför Vetlanda. Där hade vi en stund där vi skulle be för varandra en i taget. Vi satt, vi kanske var 4-5 stycken i den här gruppen som jag var med i. Och så skulle man lyssna efter om Gud hade någonting att säga. Fick man en minut så lyssnar man och sen så delar man. Jag tror att Gud säger så här till dig. Det var en tjej där, kanske 15-16, hon hade aldrig gjort något sånt här innan. Och så säger hon så här. Ja, men tiden går så fort när man är med dig för att du är så rolig. Det är så kul att vara med dig. Och ett sånt tilltal rakt in där jag är den där stunden, den där perioden i mitt liv, fick vara med och bryta lögner över mig. Jesus vet var du är. Jesus vet var du har varit. Han vill möta dig i det. Han vill uppmuntra dig i det. Rakt in där du är. Så det har varit mina två punkter här. Gud ser dig den du är. Den personen du är, de egenskaper du har. Och Gud ser dig där du är. Och han vill bekräfta dig. Du är sedd av himlen, precis som Natanael. Det är hans stora glädje att bekräfta sina barn, att visa för sina barn. Jag älskar dig. Jag ser dig, du är inte ensam. Ett personligt tilltal. Det är min bön och min längtan för den här stunden. Och den här liknelsen vill jag runda av med som Jesus använder av det här levande vattnet som han erbjuder. Det är ett erbjudande som också går ut till dig och mig. Det är att du inte behöver leva och jaga bekräftelse på de här alla möjliga olika ställen som vi kan bli utdrivna till att göra. Utan Jesus säger, fråga mig och ska jag ge dig av mitt levande vatten. Det blir till och med en källa inom dig. Som väljer fram, som du alltid bär med dig överallt, oavsett var du än är. Den här kvinnan vid brunnen tog emot det där vattnet. Gick in i sin stad. Hon var dessutom ute på dagen. Det var man inte på den tiden för att det var så varmt. Men hon var utstött på grund kanske av de här relationerna. Men hon får möta Jesus. Och tar emot det levande vattnet. Sen går hon rakryggad in i staden och berättar om vem hon har mött. Och hon säger, han har sagt mig allt. Han vet vem jag är. Han vet vem du är. Det här är Messias. Det är han som är våran räddare. Det är han som vi har längtat efter. Och kanske är det budskapet till dig den här eftermiddagen. Du har jagat överallt. Men det kan få sluta. Den här eftermiddagen så kan du få tacka ja till Jesu erbjudande. Att få ta emot hans bekräftelse. Så om du är här som känner... Det där har jag aldrig gjort. Jag har aldrig tagit emot Jesus. Det han vill göra för mig eller det han har gjort för mig på korset. Så är det ett klockrent tillfälle just nu. Så om du är här och vill göra det. Och du är omgiven av människor som bryr sig om dig. För du är i församlingen. Vi är syskon här. Så om du är här och känner att det där är jag. Jag skulle behöva ta ett beslut. Jag skulle behöva ta till mig det där. Så kan du få räcka din hand. Så ska jag ta med dig i en bön. Det kräver mod. Men det är också det bästa du kan göra. Så om du är här och känner dig, idag behöver jag bestämma mig. Jag behöver ta emot Jesus. Så kan du få räcka din hand just nu. Så ska jag ta med dig i en bön. Tack Jesus. Halleluja. Amen. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig. För att vi får vara sedda utav himlen, Herre. Gud, du ser den människan som har kommit in genom de här dörrarna den här eftermiddagen. Och är riktigt uttorkad av livet, Herre. De jagar bekräftelse på alla möjliga sätt. Eller som aldrig känner att det där stannar, den där hungern, den där längtan. Tack för att du vill komma, Herre, med ditt levande vatten. Med ditt liv, med din kärlek och din nåd. Komma oss till mötes. Herre, jag tackar dig Herre för att du är en sån Gud som söker oss. Du lämnar de 99 i det trygga och går ut i ödemarken och letar efter det 100, Herre. Och jag tackar dig för den som känner att
som känner någonting just nu, att det är någonting som drar i hjärtat, att det är någonting som händer, en längtan som växer. Jag tackar dig för att det är du, och du knackar på hjärtats dörr och säger: kom och ha gemenskap med mig, vänd dig till mig, jag längtar efter att få vara nära dig. Jag tackar dig för det. Tackar dig för det. Tackar dig. Tack att du är här. Tack Jesus. Vi ska fortsätta att sjunga lovsång. Det finns möjlighet att få förbön. Det betyder att det är någon som ber tillsammans med dig. Oavsett vad som är ditt bönämne, om du känner det där längtar jag efter. Att Jesus skulle få möta mig med sin kärlek igen. Eller du behöver ett helande i ditt liv. Eller du behöver ha ett behov som du behöver fylla på. Så är du varmt välkommen på förbönsplatsen här på min vänstra sida. Så fortsätter vi att vara inför Herren tillsammans.